Tja, välkommen till Över ett glas. Idag ska vi testa en Freeze. Det är en glutenfri, alkoholfri mack från världens nordligaste bryggeri i Norge. Det här är min första därifrån. Jag hade helt bommat det här bryggeriet. Det är kul med något som är lite speciellt. Jag hade inte en susning om att de fanns. Mack har tydligen funnits länge. Det var en bra story på sidan. Kika den. Jag har sett att de har kommit på bolaget också med en som heter Arctic. Den måste man ju försöka få tag på. Det ska bli spännande. Och idag, dagen till ära, har jag ställt in ett element här. Så äntligen har jag fått lite varmt här inne. Så jag är genomsvettig och äcklig, oduschad, orakad. Och jag har spilt på tröjan. Och jag har precis ätit och nu ska vi dricka något efter maten. För alla som bryr sig. Och så skakar bordet när jag öppnar här. Det är inga nyheter på torpet. Kapsylen. Mac. Bra. Logga. Jag är alltid skeptisk till allt som är glutenfritt och allergiskt och det ena med det andra. En jävla hipp grej. Det är väl bra för dem som behöver det såklart, men jag tycker att det har gått lite för mycket så här bajsnödigt i det. Och jag får tycka det. Vi sätter ner snoken i den här då. Luktar ingenting, väldigt tunt och tråkigt. Det ska det väl i och för sig göra i den här då, men... ljusbrödig ton. Ja, nej men så är det. Och jag är lite törstig. Vi käkar någon form av wok som frun hade gjort. Det var jävligt gott förresten. Med lite sötsur till och sånt där. Det har varit fint. Soja måste man ha. Skål! Glutenfri, alkoholfri, låga förväntningar. Och det är väl ungefär där vi hamnar. Den är inte dålig, den är inte äcklig, men den är lite trist helt enkelt. Det ska den ju typ nästan vara. Åh, mätt. Ska vi ge oss på lite norsk då? Fan, svettas med gris. Freeze är ett lyst, lättdrickeligt öl med balanserad bitterhet och frisk smak. Detta är dricken för dig som like och nytte smaken av god öl, men som önskar ett alkoholfritt och glutenfritt alternativ. Ja, jag är inte bra på norska, men det är mycket jag inte bra på. Ingredienser, vann, byggmalt och humle. BU, jag antar att det är IBU då, 27-24 grader ska man servera den. Det är ju för sig bra. Den här är ju 3, då är jag ju spot on idag då. Det finns en liten honungston också. Så, ja visst är den frisk och den är kall, men... ja, honung, definitivt honung. Men inte den runda, jo, den runda honungssmaken kommer efter. Men den är helt... ja, okej, kan man väl säga på det viset. Den passar till sjömat, aperitif, grillmat och lyst kött. Sjömat. Ja, det är. Man kan väl dricka den till allt antar jag. Tippar upp lite till. Får jag i allt nu? Ja, nu får jag nog. Bra, bra. Står det något på? Nej, det hade jag skrivit. Ja, om bryggeriet Mack då. Jag tänker inte ta det på norska. Jag ids inte. Det var jobbigt. Och blir inte bra. Det kanske inte blir ändå, men ja. Mack har sedan 1877, det var därför jag varit också lite förvånad. Varför? Jag hade aldrig hört talas om de här innan. Har varit bryggt på gott humör och fantastisk natur. Som naturen i Nordnorge är Mack friskare, renare och mer spännande än de flesta av våra internationella konkurrenter. Någonting är rätt och slett bättre på nordnorsk. Ja, och som sagt, det var en bra story. Gå in sidan och kolla, det var jäkligt bra. Nej, jag tycker den här honungstonen är lite tråkig. Den är frisk och fräsch, men
en liten honungston som är beige. Jag kommer inte ge den här jättebra. Öldrickarna på Untappd har gett den här ett snitt på 1,76. Rate beer 1,86. Jag kommer hamna där. Ja, den är inte värd en 2. Jag kör 1,5. Det är tråkigt men inte dålig. Så är det. Är du kvar i köket, frun? Nej, hon hade gått. Då får inte hon smaka. Nej, då checkar vi in den här på 1,5. Freeze. Skål. Adjö.